Nu är vi i Karlskoga och ska träffa Jocke Ljunggren. Det ska bli otroligt kul att komma hem till honom och snacka lite med honom. Jag tänkte ställa lite frågor kring hans satsningar. Hur han har haft drivet upp och komma så långt som han har kommit. Och försöka komma in lite djupare och få höra. Man får ju ta del av framgångarna, men hur mycket träning och jobb är egentligen som ligger bakom de här framgångarna. Så att, även fast man har träffat Jocke förut så, där, så är man ju lite nervös. Det är ju liksom, det är kungen av sporten vi håller på med. Så att, lite nervositet faktiskt. Så att, det ska bli väldigt roligt att träffa honom och få höra lite mer. Fantastiskt väder idag, så att, förhoppningsvis ska vi komma ut och åka lite. Se om jag hänger på. Kör hårt! Hur läget? Jo, det är bara bra. Det har varit lite lugnt efter kåsan. Ja, inte varit så där supertaggad på körningen just då. Jag är blöta liksom, för man körde mycket innan det. Men det har varit bra. Lite lugnare och sen kom igång med lite skidåkning. Och nu har jag kört lite hoj sista månaden. Kom igång lite mer. Och... Hur ser 2018 ut? Har du spikat någon plan eller hur? Ja, det finns en plan. Jag kommer inte köra SM. Det tar väldigt mycket tid och jag har gjort det så många år och vann förra året. Så det är kul att sluta där med nummer ett. Ja. Men jag kommer köra vidare mycket. Första racet för året är VGN i Finland. Just det. Och sen blir det lite andra varvlopp. Typ Stångbro, Ränneslätt, Gotland är plan. Men också lite rolig extremrace. Där jag är sugen på Battle of Vikings. Just det. Och sen så blir det ju Erzberg och Megawatt skulle jag nu vilja köra i år. Ja, ja. Det är coola race. Megawatt har ju gått bra innan och Erzberg har jämnt gått bra i start och prologer och allt. Men ena gången magsjuk och tappade orken helt. Och första gången jag var där var också bra. Också med där 3-2 liksom. Men sen så gjorde en riktig skrot och vred till allt och tappade mycket där och sen så var det ett jäkla svårt år liksom. Så det var ju bara fem som gick i mål det året och jag var sexa dit och inte hann upp för den backen. Ja, liksom. Ja. Så där skulle jag vilja göra en revansch på ta mig mål i målet liksom. Men ja, det är väl det och kåsan liksom. Kåsan, så, det är ungefär en 8-10 race kommer det nog bli. Jag kommer även satsa på en hel del enduroskolor liksom, som är kul. Vi kör här hemma. Märkt att det är väldigt populärt att komma och köra med mig. Så här, och försöker jämt göra det lite mera privat, så här, lite mindre grupper så det blir lite personligt. Så här, liksom. Så, det har varit jättebra hos farsan. Här har vi bra banor liksom, och jättebra att lära ut och sådär. Och sen även köra några i Spanien också. Just det. Planen. Jag ska sticka ner nu och... Ja, ta med några bikar och så det finns och hyra av mig och köra med mig där nere. Paradis att köra i verkligen. Och alla år när jag kört VM, då har man ju varit där från januari till mars, april liksom och nött liksom. För där är ju som svensk vår och det är perfekt liksom. Ja. Men det har ju varit så full fart då. Men nu när det är lite lugnare liksom, nu känner jag att jag har tid att köra lite turer och försöka dela med mig och visa det där paradiset för andra. Och det är ju fantastiskt att du kan dela med dig. Jag har förmånen att träna med dig och det är ju otroligt givande att komma ner här och liksom fullt fokus på enduroträningen och få ta del av all erfarenhet du har. Men du, om vi backar bandet, varför håller du på med enduro? Jag har gjort det typ hela livet. Jag är född in i enduro. Farsan körde ju för fullt när jag var liten och
Nej, så jag har blivit så liksom. Jag var ju med på tävlingen från att jag var 2 år liksom. Ja. Och sen började jag rulla lite själv när jag var 5 där och började tävla typ för fullt när jag var runt 9. Mm. Och då började han trappa av farsan där med allt. Just det. Så då var det ju fullt med mig liksom. Det var ju cross-tävlingar och enduro-race varenda helg liksom. Ja, ja. Från 9 års ålder, så det har varit en stund. Ja, verkligen, verkligen. Ja, det är ju fantastiskt. Vi får ju se, har ju fått följa mycket dina framgångar. Alltså resultaten, du har lyckats väldigt bra. 8 novemberkåsor, 9 SM-guld. Och massa superenduro, jag vill ha 9 i där. Enduro SM, men sen är det massa mer JSM-guld och ett sånt har jag inte räknat. Nej, och superenduro-guld, så det har gått väldigt bra länge. Ja, jag förstår. Men precis, och det är de vi har fått se. Men all träning och så som ligger bakom, för det är många som frågar mig och som säkert frågar dig om tips och så, men det är kanske svårt att paketera ihop det, men hur har din träning sett ut till att nå de här resultaten? Det blir en livsstil, men sen från att jag började crossgymnasiet egentligen, och där lärde jag mycket fys och hela den biten. Och sen efter det så direkt så fick jag ju kontrakt med Husaberg. Ja. Och då lärde man sig också sjukt mycket liksom. Jag fick jag och Björne Karlsson teamade ihop där liksom. Ja. Han hade ju vunnit någon VM-guld och var jätteduktig med all testing och träning, och jag var ju sugen och hungrig liksom. Så vi tränade ihop mycket liksom, och då lärde jag mig jättemycket av han liksom, hur man ställer in hojen med fjädring och tänk under tävlingar liksom. Ja, och sen så var det ju full fart liksom. Då började jag med JVM enduro. Sen har det gått ett egentligen. Från att jag fick det här kontraktet, då har det varit i princip hela året liksom. Det var nog under en stund under 10 års tid som typ det längsta uppehållet från en motorcykel var kanske 2 veckor. Oj, shit. Hur har du hanterat motgångar? Jag är så resultatinriktad liksom. Och, framåt fokus. Ja, precis. Så det är bara hitta bästa läkarna, göra det som ska och göra den träning och komma tillbaka så fort som möjligt. Jag har kommit tillbaka väldigt fort när jag skadar mig liksom. Handleder och knän och grejer, så det är det här man har velat ha gjort liksom, och så det har varit liksom, det är bara direkt tillbaks så fort som möjligt. Förr var jag ju liksom väldigt så här, jag ville ju vinna liksom, men nu kanske det är mer, fan jag vill gå i mål i det där liksom, åka dit och ha bra, ha kul liksom, och vill göra något bra av det såklart, men kanske, man kanske inte är där och liksom åker, har jag gått i mål och blivit 7a och åker inte och är sur i bussen hem. Nej. Förut var det så liksom. Okay. Och det har ju varit en liten, är det någon grej liksom som man kan tycka har varit lite så här jobbig under året. Det har ju varit väldigt mycket resultat sådär liksom, så skulle jag liksom, fan nu i superenduro VM var jag 5a liksom, det var inte bra liksom. Nej. Då kommer jag hem och är sur liksom. Ja, ja. Så nu känns det bra liksom, ha skolor och lära andra och köra race och göra det så bra som möjligt. Men kanske inse att liksom man gör det lite mer för att det är lite kul nu och sådär. Ja, det är fantastiskt. Jo, jag tänkte på det här, när man kör som SM till exempel, extremt långa tävlingar. Hur lyckas du hålla sånt fokus? Men det handlar, det är liksom, det är lång körtid, ibland det avgörs det på sekunder. Ja. Och liksom att du konstant håller det fokuset som du håller. Ja, det är en bra fråga. Jag tror det är en kombination att man har kört mycket motorcykel och van och kör långa dagar ihop med att man är bra fysiskt tränad liksom, och i form liksom. Att det är någon kombination av det. Men sen, annars vet jag inte, men jag har alltid haft den förmågan liksom att på sista proven kunna blixtra till och göra extra liksom. Och det vet jag inte riktigt. Det kan jag inte svara på. Jag tror att det är att man kör mycket hoj. Jag har ju fått förmånen att vara med ute och köra idag en liten hike med dig och din far och så några vänner. Så det märker man ju också nu när vi var ute och körde, att ni skulle ju kunna köra hela kvällen om det vore så. Liksom. Ni brinner ju verkligen för att hålla på. Det är så fantastiskt att se. Nej, det är bra. Han är superduktig. Innan kåser allt står det hela nätter och testar så allt ska funka. Liksom. Och det är ju sjukt. Jag har kört 12 stycken och aldrig brutit. Liksom. Det är ju ett missade sista enda gången. Men... Ja. Då får jag tacka så jättemycket för att jag kommer att fått komma hit och träffa dig. Det är kul att du är med. Du är en glad prick.